God morgon allihop och välkomna hit till TCO. Vi här på TCO har under hösten haft en liten seminarieserie där det här är andra seminariet. För det är så här att för att minska den ekonomiska ojämlikheten mellan män och kvinnor så är en av de viktigaste sakerna att minska arbetstidsglappet mellan män och kvinnor. Och därför har vi ordnat några seminarier på olika teman och det vi ska diskutera idag är ett av de viktigaste skälen till att kvinnor i genomsnitt arbetar mindre än män och det är att utrikesfödda kvinnor deltar i arbetskraften och arbetar mindre än vad inrikesfödda kvinnor är. Så frågan vi ställer oss idag är hur får vi utrikesfödda kvinnor och män att få samma möjligheter att etablera sig på den svenska arbetsmarknaden? Och med oss idag så har vi Klara Berglund som är generalsekreterare för Kvinnolobbyn. Vi har Therese Borman som är jämställdhetsstrateg på Arbetsförmedlingen. Vi har Anders Kessling som är statssekreterare i Arbetsmarknadsdepartementet åt Ylva Johansson. Och vi har Samuel Engblom som är samhällspolitisk chef här på TCO. Och sen så har vi Johanna Palmström som ska moderera detta samtal. Och jag lämnar faktiskt över direkt till dig så får du ta itu med. Tack. De fyra. Tack så mycket. Kul att vara tillbaka här. Jag ska passa på att säga att man kan följa det här seminariet på TCOs hemsida. Morgonens inbjudna gäster som ni precis har fått höra vilka de är, de kommer jag först prata med en och en och därefter kommer vi ha ett kortare panelsamtal. Och ni som är här kommer självfallet få möjlighet att ställa era frågor också ungefär 9:15 och sen är vi färdiga senast 9:30 med allt det här. Jag tänkte höra vilka ni är som är här. Vilka kommer från ett fackförbund? Det var ett litet gäng. Vad har vi några arbetsgivarorganisationer här? Det var en. Har vi personer som jobbar särskilt med nyanländas etablering? Ja, det var också ett gäng. Då vet vi lite mer om vilka som är här. Men nu ska jag alltså börja med att vända mig till Samuel Engblom som är samhällspolitisk chef på TCO. Det var rätt titel. Ja. Bra. Nyanlända personers etablering, det har ju varit en central arbetsmarknadsfråga de senaste åren. Hur sammanfattar du kortfattat TCOs ståndpunkt som man säger? Alltså det som vi har tryckt på redan från början det är ju att nyanlända är en väldigt heterogen grupp. Och tittar vi, och det gäller också nyanlända kvinnor. Det finns stora skillnader i utbildningsnivå, yrkesbakgrund, ålder, även om de allra flesta är yngre, under 40, vilket är bra i arbetsmarknadssammanhang. Så det har vi tryckt på från början och det innebär ju att man kan inte göra en analys eller föreslå en typ av åtgärder utan man behöver göra fler analyser och man behöver föreslå flera typer av åtgärder. Och ibland kanske den politiska debatten har haft en tendens att titta på en grupp i taget. Och först var det kanske väldigt fokus på de högutbildade och sen har vi haft en lång period när det är väldigt fokus på de som har absolut svårast att komma in. Och vad blir konsekvenserna tycker du om man gör så? Alltså risken är ju att man då utformar fel insatser. Så vi har hela tiden sagt att man måste titta på olika delgrupper i gruppen nyanlända. Mm. Och det gäller också gruppen nyanlända kvinnor. Skillnader mellan nyanlända kvinnor och nyanlända män. Och sen givetvis skillnader inom gruppen nyanlända kvinnor. Mm. Och jag vet att ni har just tittat på de här sakerna. Vad ser ni när ni studerar gruppen nyanlända? Ja, först kan man säga så att vi vet ju att det tar längre tid för nyanlända kvinnor än för nyanlända män att komma in på arbetsmarknaden. Mm. Samtidigt så finns det studier som säger att ja, men om man tar hänsyn till migrationsorsak, till ålder, till utbildningsnivå, ja, då försvinner de där skillnaderna. Alltså skillnaderna beror inte på kön på det viset, nej, utan det är andra faktorer. Och Arbetsförmedlingen, som vi kommer höra mer från sen, har ju sina analyser väldigt mycket pekat på det här med utbildningsnivåns betydelse. Mm. Har man i en grupp många som har låg utbildning, vilket vi har i gruppen nyanlända kvinnor, då tar det längre tid att komma in på arbetsmarknaden. Mm. Vi kan också se risken att fler försvinner från, efter etableringsperioden så försvinner man från arbetsmarknaden. Man söker inte jobb, man finns inte insatser. Men utbildningsnivå som sånt räcker inte heller riktigt som analysnivå. Utan det som vi har gjort, och det har gjort också vid
tidigare tillfällen, det är att gå ner och titta på yrken. Så vi begär ut statistik från Arbetsförmedlingen på de som finns inskrivna i etableringsuppdraget, fördelat på män och kvinnor, och vilka yrken de har som sökt yrke, och sen också vilka de har, vilka yrken de har på det som tidigare hette önskat yrke, men som nu är behov av kompetensbedömning eller validering. Och då kan vi se vad gäller nyanlända kvinnor, om vi tittar på sökt yrke först, att dels så ser vi på samma sätt som vi ser på övriga svenska arbetsmarknad en ganska stor könssegregering, det vill säga att kvinnor och män är koncentrerade i olika yrken. Mm. Det är svårt att hitta de där yrken när det är lika många av varje, och så ser det ut på den svenska arbetsmarknaden. Det är ju väldigt noga, så det är ju inget område där vi kan slå oss för bröstet riktigt. Så. Det andra man ser, det är att i den här gruppen, som ofta beskrivs som då väldigt problematiskt och väldigt lågutbildade, och där det finns många lågutbildade, finns det också en stor andel högutbildade. Om man tittar, vi har delat in dem efter såna här yrkeskoder, och då är de grupperade i olika grupper. Och man kan säga att den högsta gruppen, den heter då yrken med krav på fördjupad högskolekompetens. Där hittar vi lärare, civilingenjörer, sjuksköterskor, läkare och så. Där, som är TCO-anslut. Ja, inte, kan det, vi, de finns i fler grupper än så, men det är liksom den högsta utbildningskategorin. Och där kan vi se att det finns där är det då nästan lika i antal, nästan lika många kvinnor som män, och andelen kvinnor, den är då högre, ungefär 10% av kvinnor, de nyanlända kvinnorna finns i den kategorin, och bara 8% av männen. Så det sätter ju en liten annan bild. Och sen finns det en annan, liksom tredje sak i den här statistiken som är mer oroväckande, och det är att det är dubbelt så vanligt att kvinnor jämfört med män står i en kategori som är ej identifierbart yrke. Och det är ju då inget bra tecken, och det kanske AF kan förklara sig lite mer vad det är. Ja, det får vi se om de hinner komma in på. Men när ni har tittat på, när ni har analyserat statistiken, så har ni ju inte, som jag har förstått det, stannat där, utan ni har också då tittat på de bristyrken som finns i Sverige och undersökt hur det här matchar. Kan du berätta mer om det? Ja, nej, för när man ska liksom bedriva arbetsmarknadspolitik och utforma insatser, så kan man inte bara titta på ena sidan, inte bara utbud eller inte bara efterfrågan, utan man måste titta på de här två tillsammans. Och då, för att titta på efterfrågan, så har vi tagit då också AFs prognoser över bristyrken och jämfört då med. Och då kan man då se hur många av de här nyanlända finns då i ett yrke, alltså har ett sökt yrke, eller i den här andra kategorin då, det som tidigare önskat yrke, som är har en bakgrund i ett yrke där det är brist i Sverige, som ligger i den högsta bristkategorin. Vad är det för typen av yrken som vi har brist i? Bara ja, kort? Det är, vi kan se lärare, sjuksköterskor, läkare, vi har medicinska sekreterare, vi hittar civilingenjörer, IT-folk, alltså så där. Och den här listan, den växer varje gång AF redovisar ny statistik, så växer den. Jag ritade en kurva på det här om dagen, den bara sticker upp, va? Så det här är ett av de största problemen på den svenska arbetsmarknaden. Och då finns det alltså en potential att hitta lösningar med hjälp av nyanlända. Och när vi tittar då på nyanlända kvinnor, så kan vi se att nästan en fjärdedel av de nyanlända kvinnorna har en bakgrund i ett bristyrke. Och nästan ungefär en femtedel har alltså en bakgrund i ett bristyrke som är ett tjänstemannayrke. Det här är då våra framtida potentiella medlemmar, våra förbunds framtida potentiella medlemmar. Och det sätter ju en liten annan bild av den här gruppen. Och just då, det är en bra, tycker jag, en bra illustration av hur liksom stora skillnader det finns inom gruppen. Vi har alltså då en femtedel som är finns i bristyrken som är tjänstemannayrken. Läkare, lärare, sjuksköterskor och så vidare. Och sen har vi en lika stor andel som har då väldigt låg utbildning och står ganska långt från arbetsmarknaden. Och vad tycker du att ni på TCO, arbetsgivare och andra aktörer ska göra med ett sånt här resultat, att många nyanlända kvinnor har en bakgrund i ett bristyrke? Så det här är ju ett område där faktiskt det har hänt ganska mycket vad gäller de arbetsmarknadspolitiska verktygen, i och med att man då med början 2015, och det var faktiskt ett arbete som jag ska säga påbörjades ju lite innan den här stora uppgången av nyanlända. Man började arbeta med snabbspåren för att förkorta de här vägarna, och det är framförallt särskilt i de här yrkena som kräver legitimation då, dels inom sjukvården och dels lärare, att man först hittade sätt att
rumstrera om i processen för att få det att gå snabbare, se till att det fanns att det finns kompletterande utbildningar och sånt. Så det vill vi att man bygger vidare på. De måste fungera bättre, och de måste också, vi tror vi behöver fler snabbspår. Det har inte tillkommit några nya snabbspår på väldigt länge i de nya områden, och det finns en del områden där man skulle kunna. Redovisningsekonomer är bristyrke, och där finns det nyanlända som skulle kunna ta. Men det här är väl, TCO har väl en del i att ta fram nya snabbspår? Våra förbund har ju varit med. Och sen så, det här krävs ju flera. Det är ju förbunden, det är ju fackorganisationen är arbetsgivaren, och sen så är det ju staten som är väldigt viktig. Och var ser du en bromskloss för att ta fram flera snabbspår? Jag tror nog att vi måste... Det fanns ett väldigt starkt politiskt tryck då när de togs fram, det ska vi säga. Och en liksom stark vilja. Och jag tror att behövs någon sån där ny... något nytt initiativ, tror jag, för att få igång fler sådana. Men sen måste vi också få de som finns att fungera bättre. Men det har ju visat sig att nyanlända kvinnor, om man tittar på hela gruppen, får färre, senare och billigare etableringsinsatser än män. Om man ser då ur TCOs perspektiv, var funkar det bäst respektive sämst med etableringen idag? Man kan säga så att det här att kvinnor får färre och billigare insatser, det är någonting som har gällt väldigt länge, och det gäller ju inte bara nyanlända, utan det är någonting som det har varit ett problem i arbetsmarknadspolitiken under många år. Och det finns flera orsaker till varför det har sett ut så. En del branscher har varit väldigt duktiga på att få staten att betala för kompetensutvecklingen för sina anställda, medan andra branscher kanske inte har varit det. Men också att det har varit LO-män, där har arbetsmarknadspolitiken haft sitt fokus. Tittar man på den generella nivån, en sak som vi från TCO har jobbat mycket med, det är ju att säga att man ska också kunna få utbildning på eftergymnasial nivå som en del av en arbetsmarknadsinsats, eftersom kvinnor oftare har utbildning på gymnasial eller eftergymnasial nivå. Det är ju ett sätt att om vi tittar på hela gruppen arbetslösa, försöka utnyttja en del av den balansen. Sen när vi tittar på nyanlända, så är det ju så här att de... det vill säga också av siffror att det är kvinnor får mindre. Det är inte så där, många av de här enkla förklaringarna avskriver man. Va? Det är inte så att det är så väldigt mycket färre kvinnor som kommer till Arbetsförmedlingen. Det är inte så att de hoppar, alltså att de försvinner iväg av under tiderna i så mycket större utsträckning, utan det tycks vara att utfallet blir inte lika bra. Och sen finns det ju då en del sådana systemfel som pratas kring föräldraförsäkring och sånt. Men kan man se några nycklar då när det fungerar? Är det att man har anpassat snabbspår eller insatser? Ja, det måste ju finnas. Man kan säga att snabbspår är intressant ur det perspektivet att de faktiskt, och framförallt de stora volymerna, finns i traditionellt kvinnodominerade yrken, lärare, hälso- och sjukvård. Men när vi tittar på sammansättningen i de grupperna, jag jämför det här igår, om man jämför de som går i till exempel snabbspåret för legitimationsyrken i hälso- och sjukvård, där är könsfördelningen 33% kvinnor då och 67% män. Men tittar vi på den potentiella målgruppen så som det ser ut idag, så det är ju en litet lagg här mellan, om vi tar de här siffrorna från i våras och nu, men ändå så är det då 48% kvinnor. Så det tycks att även i en sån insats som faktiskt är utformad i yrken där kvinnor... I ett kvinnodominerat yrke. Ja, där är det färre kvinnor. Tittar vi på lärare så är det så att där är det 60-40 bland deltagarna. Men 78-22 någonstans i den potentiella målgruppen. Så även i de där då, som ju faktiskt, till skillnad från mycket av andra arbetsmarknadspolitiska insatser, har en tonvikt på traditionellt kvinnodominerade yrken, så får kvinnor mindre. Det finns ett glapp där. Tack så länge, Samuel. Klara Berglund, välkommen upp. Du kan gå och sätta dig så länge, så behöver du inte stå här. Du är alltså generalsekreterare i Sveriges kvinnolobby. Vill du bara kort berätta vad det är, ifall det är någon som inte känner till det? Det är en paraplyorganisation för kvinnorörelsen som är partipolitiskt obunden. Tack. Ni genomför varje år en granskning av statsbudgeten. Och i den senaste granskningen då av 2017 års statsbudget så djupstuderade ni etableringsinsatserna för nyanlända. Varför ville ni göra det här? Vi tittar ju på olika fokus varje år när vi gör den här granskningen, och då kändes det som att etablering och integration på arbetsmarknaden var en väldigt viktig fråga, och det blev ganska snabbt så att vi såg att skillnaderna var så oerhört stora. Alltså när vi granskar budgeten med olika teman så hittar vi alltid skillnader i fördelningen mellan kvinnor och män, och också om insatserna leder till ökad jämställdhet eller inte. Men när det gäller det här så var ju skillnaderna väldigt stora. Vad såg ni? Ja, vi såg ju framförallt det som du också sammanfattade så bra tidigare, att
nyanlända kvinnor får sämre, billigare och mindre effektiva etableringsinsatser. Så vi gick igenom alla olika delarna av etableringen och de skevheterna fanns ju överallt. Och liksom de insatser som är mest effektiva att leda till jobb och också kostar mest, det är ju subventionerade anställningar framför allt. Så det är både instegsjobb och nystartsjobb. Och där så var var fjärde deltagare bara var en kvinna. Och de skevheterna finns kvar efter att man har då tagit hänsyn till könsfördelningen i den gruppen. Och också när det gäller snabbspåren som Samuel också pratade om, så är det många fler deltagare som är män. Och efter då att etableringen är färdig så är det dubbelt så många män som kvinnor som går vidare till arbete. Så att den grupp där kvinnor har något fler, det här kan ju Therese berätta mer om också, men den gruppen där kvinnor har något fler insatser, det är ju utbildning, men då ska man komma ihåg att det är också en liksom väldigt liten grupp som deltar i utbildningsinsatser. Och hur kommer det sig att det blir så här, tror ni? Ja, vi tror att det finns flera anledningar. En sak är ju att man gör könsstereotypa bedömningar när man träffar kvinnor, nyanlända kvinnor och män. Att man utformar kvinnors insatser mer efter att man ska kunna ta hand om hem och familj, medan man inte gör det på samma sätt som män, och man vänder sig till män i första hand än till kvinnor. Och det jobbar man ganska mycket med på Arbetsförmedlingen, att försöka förändra det. Men sen handlar det också om, som Samuel nämnde, att de insatser som vi tar fram, de är framförallt inom mansdominerade yrken. Och trots att vi har en så stor brist på arbetskraft inom vård och omsorg, där steget för de här kvinnorna ofta skulle vara lättare att komma in, så har vi inte skapat lika många vägar in i de yrkena. Och vad ser ni för förklaring till det? Ja, alltså en förklaring är ju att man inte tycker det är lika viktigt på något sätt, eller man har liksom inte prioriterat de överenskommelserna lika högt, eftersom att man har inte kommit fram till någonting. Och sen kan det finnas att det bromsas på olika nivåer. Men om man tänker till exempel som extratjänsterna då, där, det var ju då en satsning som man har, regeringen har presenterat, för att när det gäller extratjänsterna, här finns det ett utrymme för kvinnor att komma in i vård och omsorg, eftersom de då man pekar ut specifikt landsting och kommuner och så. Men där har vi ju sett att de har inte alls tillsatts i samma utsträckning som man har velat. När vi har ringt runt till olika kommuner och landsting och bett att få statistik om hur har det gått med de här extra tjänsterna, hur många jobb har skapats, har de gått till nyanlända, har de gått till kvinnor, så har det många gånger varit så att det går inte ens att få statistik, eftersom det har handlat om så få tjänster. Så kanske det kommer att utvecklas och bli bättre, men det har ju varit väldigt trögt hittills. Mm. Du nämnde att Arbetsförmedlingen har gjort ansträngningar för att komma till rätta med mötet med nyanlända personer. Ni presenterade den här rapporten i april. Har ni sett några andra förändringar sedan dess? Jag tycker att vi har pratat väldigt mycket om den här frågan, både från arbetsmarknadens parter och från regeringen, och att man verkligen har fått upp den på dagordningen, och också att det finns en större öppenhet för att våga rikta satsningar mot just nyanlända och framförallt kortutbildade kvinnor. I den här budgeten som presenterades nu då, som är för nästa år, där finns ju en riktad utbildningsinsats mot kortutbildade kvinnor, och det är ju en av de sakerna som vi kräver, för det är det som är så tydligt, att insatser kommer inte till den här gruppen av sig självt, utan man måste göra någonting som ser till att de också får ta del av dem. Mm. Lite kort avslutningsvis, i september så ordnade ni en konferens om kvinnors etablering tillsammans med Eskilstuna kommun. Vad tog du med dig därifrån? Det jag tar med mig är att det finns väldigt många positiva exempel runt om i landet där man har lyckats, som man kan lära av, och att det går faktiskt att skapa vägar in i vård- och omsorgskvinnodominerade yrken. Det går att göra, vi måste hitta hur vi upptäcker och validerar de kunskaperna, men det går absolut att göra. Och sen en annan viktig reflektion är ju att vi måste också avsätta tid till att prata om förutsättningarna för etablering, alltså att prata om hälsan hos den här gruppen, trauman som man har med sig, och det måste också göras utifrån ett jämställdhetsperspektiv, eftersom kvinnor kan man vara med sig andra trauman från krig och konflikt än vad män gör, och hur vi behandlar det och hur vi liksom tar med oss det som de här personerna har med sig
Så att vi pratar mycket om att vi ska ställa samma krav på den här gruppen som på alla andra. Och det ska vi kanske göra, men vi måste se deras förutsättningar som de har med sig också. Mm. Tack så länge, Klara. Therese Borman, välkommen upp. Du är jämställdhetsstrateg på Arbetsförmedlingen. Mm. Eller AF, som Samuel sa. Sådär, som kanske är en självklarhet för alla att man förkortar Arbetsförmedlingen till. Vi kastar oss in i situationen för nyanlända kvinnor med utbildning eller arbetserfarenhet inom tjänstemannayrken. Mm. Vilken hjälp kan Arbetsförmedlingen ge den gruppen idag? Vi har ju inte någon särskilt program för just om man tillhör tjänstemannayrke. Nej. Utan det är ju som Samuel var inne på, att men de främsta stöden och det som man har tagit fram och sett som en strategi, det har ju varit de här snabbspåren. Och idag så finns det 14 snabbspår. Och tittar man på dem så är det 3 där det är en okej könsbalans, även om det finns ett underskott av kvinnor i dem. Vilka precis som är det? Samuel liksom hade granskat lite tydligare. Och det är ju legitimationsyrken inom hälso- och sjukvården. Det är läraryrket, förskolelärare också. Och sen så är det en grupp som kallas jurister, ekonomer, samhällsvetare, spåret. Mm. Och sen är det ett fjärde på gång som är socialt arbete. Men det är där man kan se att kvinnor med gymnasial eller eftergymnasial utbildning ändå får ta del av snabbspår. Och jag skulle vilja förtydliga det här. Vad liksom är ett snabbspår? För att själva ordet låter som att man hoppar upp på tåg och så går det i en otroligt snabb hastighet att man kommer in på arbetsmarknaden. Men snabbspåret, det är ju en överenskommelse. Och den drivs mycket av både staten och sen arbetsmarknadens parter. Och så är det en överenskommelse där man ser vad kan vi var och en bidra med. Mm. Och det är ju det är branschen som sätter standarden för när får någon kalla sig kock eller när får någon kalla sig lärare. Och det är det som alla de här nyanlända ska liksom kartläggas, och där är vårt uppdrag så här, kartlägga hur ser dina erfarenheter ut, hur ser dina kompetenser ut, hur går de att översätta till den svenska branschstandarden då. Och då kan vi tydligt se att de områden där kvinnor har haft en möjlighet att ens få hoppa på snabbspåret, det är om man har en hög utbildning. Det finns överhuvudtaget inget snabbspår om man är kvinna med kort utbildning eller ingen utbildning alls. Och ur ditt perspektiv, vad beror det här på då? Då tänker jag att det beror ganska mycket på oss alla. Därför tycker jag det var så bra att du sa så här, att vi har ju en potential här. Det är ju också våra kommande medlemmar. Vi har en roll att spela som facklig part. Och jag tror att det finns absolut områden, inte bara för tjänstemannakvinnor utan även för arbetarkvinnor, att hitta områden där man får hoppa på snabbspåret som kvinna. Men om man då kopplar till det som Klara Berglund pratade om här, när man tittar på hur insatserna fördelas mellan kvinnor och mellan nyanlända kvinnor och män, hur har ni reagerat på resultatet att insatserna fokuseras på män? Det stämmer ju den här bilden att kvinnor får liksom insatser senare, billigare insatser, inte insatser som utvärderingar av arbetsmarknadspolitiken visar är lika effektiva för att få komma in på den reguljära arbetsmarknaden. Så ser det ut generellt bland arbetssökande kvinnor och män. Och så ser det också ut bland arbetssökande kvinnor och män som är i etableringen eller precis när man lämnar etableringen. Så det är ju liksom en återkommande bild. Men om vi återgår till det här med snabbspåren. Nej, jag undrar hur analyserar ni att det blir på det här sättet? Jo, det är det jag vill komma till. Ja. Därför att om man ser så här att när man kartlägger vad har du för luckor för att bli anställningsbar. Mm. Och snabbspåren, de har ju i synnerhet tänkt så här, då blir det som skräddarsytt. Det stöd som du ska få. För det stöd man får, det är precis det som Arbetsförmedlingen har i sin verktygslåda för alla. Man får en kartläggning, man kan göra praktik, man kan bli validerad, man kan få en arbetsmarknadsutbildning. Och om vi ser hur
som arbetsmarknadsutbildning eller vara på praktik eller ha ett nystartsjobb. Där är de stora könsskillnaderna generellt, så handlar det om vem får ta del av arbetsmarknadsutbildningar. Det är vår absolut dyraste insats. Vem är det som kommer in i subventionerade anställningar? Det är också mycket högre grad män som gör än kvinnor som gör. Och det där mönstret återkommer också i etableringen. Och eftersom om man har en arbetsmarknadsutbildning som stöd för att bli mer attraktiv och anställningsbar eller har varit på en arbetsplats med en subventionerad anställning, så ökar ju det chansen att komma in på den reguljära arbetsmarknaden. Och det är förklaringen och orsaken till att kvinnor inte gör det i samma utsträckning som män. De får inte tillgång till den typen av insatser i samma utsträckning. Men och vad är det som händer i mötet med er? Alltså, menar ni att kvinnor har mindre kompetens? Att det är därför de inte hamnar i de här utbildningarna? Eller finns det någon mekanism? Det finns ju säkert en mekanism. Men om man kommer, när jag är ute och jag har inte jobbat som arbetsförmedlare, men när jag är ute och auskulterar, för att förstå så här, vad är det som händer i det dagliga? För det är ju i det dagliga som alla de här besluten fattas. Det är i det dagliga när vi 15 000 anställda på Arbetsförmedlingen kan göra någon skillnad. Men när man möter en nyanländ och man gör den här kartläggningen och så ser man, ja, du har den och den, då ska vi se, har vi några snabbspår? Därför att alla arbetsmarknadsutbildningar, de tas ju inte fram slumpmässigt, utan de tas fram utifrån ett behov som identifierat att här har vi bristyrken och här behöver vi fylla på med folk. Men håller du med om att det inte matchar idag då, som Samuel var inne på? Jag tror att arbetsmarknadsutbildningarna, de matchar de behov som branschen har identifierat, och det är en bransch som är mansdominerad. Mm. Väldigt kortfattat, vad tycker du att Arbetsförmedlingen kan bli bättre på när det gäller de här frågorna? Jag tror ju också att förstås Arbetsförmedlingen kan ju bli bättre på att både identifiera kompetensen hos personer som kommer hit. Men just snabbspåren, där har man ju tänkt att då utgår vi från den kompetens som du har. Inte att du skulle vilja skola om dig. Så kan ju vi tänka med andra arbetssökande att ja, du har varit i en viss bransch. Du vill inte vara kvar eller du är inte längre attraktiv där. Då kan du ju svänga över till en annan bransch. Så är det ju inte riktigt tänkt med snabbspåren. Nej. Där är det inte att man får börja om. Men utan så det är där också att man ska komplettera. Ett alternativ helt enkelt, att man ska börja föreslå att folk ska omskola sig. Det skulle ja, nej, det kunna vara. Bara. Det tack skulle det tack vara. Så länge, Therese Borman, och då är det Anders Kessling. Välkommen upp. Du är statssekreterare på Arbetsmarknadsdepartementet och jobbar med de här frågorna. Och nu har du också suttit här och tagit del av de olika erfarenheter som vi har fått höra kring insatserna för nyanlända kvinnors etablering. Jag tänkte börja med att fråga, hur reagerar du på de siffror som TCO presenterade här om att en femtedel av de nyanlända kvinnorna har bakgrund i ett bristyrke som är ett tjänstemannayrke? Att vi kan göra mer redan idag. Vi känner igen de här bilderna som ges. Det behövs inte en ny insats eller ett nytt förslag, utan vi måste jobba väldigt brett med de här frågorna. Så jag känner igen det här, som håller med mycket om det som sägs. Men vi måste jobba dels med de generella systemen. Vi har gjort en hel del saker. Vi har tagit bort vårdnadsbidraget. Vi har begränsat antalet dagar i föräldraförsäkringen. Man behöver jobba med strukturella åtgärder. Men framför allt tror jag att när jag är ute och reser och träffar människor som jobbar i systemet, så måste vi börja med oss själva. Därför att det finns en viss tendens här faktiskt att reducera den här frågan till en kulturell fråga, eller vi vågar inte ta i den på något sätt. Och då jag får så här frågor som, ja men Anders, om jag träffar en kvinna som bara sitter och pratar om att man vill att hennes man ska få ett jobb, hur ska jag bemöta det? Ja, för mig är det inget svårt, därför att det finns ett regelverk. I regelverket finns värderingar. Du ska stå till arbetsmarknadens förfogande. Vi ställer samma krav och ger samma möjligheter. Det finns en liten beröringsskräck i den här frågan. Så vi ska börja med de verktyg vi har, och vi ska göra mer redan idag. Men vad kan ni göra om man ser här, det finns en brist i matchningen mellan kompetens och då det som kallas bristyrken. Ja, vad kan ni göra när det gäller det? Jo, men det första är att få upp kunskapen om detta, för jag tycker inte att kunskapen finns där ute. Och man måste utmana varje enskild arbetsförmedlare, deras chefer, följa upp, ställa krav. Det är inte okej att det ser så olika ut. Det går att göra jämnare. Det går att göra redan idag.
Sen efterfrågas det tydligare styrning och jag tycker att vi är inte beredda att låsa in pengar för en viss grupp så att säga, för då övertar vi Arbetsförmedlingens kompetens så att säga. Vi tycker att de ska få göra bedömningen i enskilda fall, men vi måste ställa otroligt tydliga krav på att det här mötet förändras, för jag tror att det ligger någonting i det. Jag tycker att de som jobbar med frågorna också bekräftar det, en viss liksom avstånd från att... Ja. Vi har ju också hört där om Sveriges kvinnolobbys granskning och att den visar att anslagen i budgeten till övervägande del riktas mot mansdominerade områden. Varför blir det så här? Ja, men det är ju inte regeringen som säger att det är ett mansdominerat område, utan vi ger ju en verktygslåda som sen ska... Men det är klart att det måste ju upp volymerna i de bristyrken som har nämnts här. Och vi ser ju väldigt positivt på principöverenskommelsen mellan SKL och Kommunal till exempel. Alltså få fram vårdbeträde, få fram nya utbildningar. De utbildningarna finns ju inte på plats idag. Det finns ju både tjänstemannayrken och yrken inom, med kortare räckhåll då, så att säga, där, som vi kan få mycket mer volym i. Men det saknas snabbspår till exempel. Men vad kan ni göra då från Arbetsmarknadsdepartementet för att skynda på den här situationen? Ja, dels tror jag att vi ska sätta det politiska trycket som också efterfrågades, att fortsätta ha det. Sen kan vi hitta på en och annan insats så att säga. Och vi gör det, lägger riktade förslag i budgeten, uppsökande verksamhet med folkbildningen till exempel. Vi är beredda att titta på det så att säga. Men jag tror inte att det är där som den stora hävstången är. Den stora hävstången är att se vad har vi för ekonomiska incitament, vad är det som liksom, i samhällsstrukturen ändå påverkar familjens beslut, och hur bemöter vi alla på ett likartat sätt. Det tror jag är de stora volymerna i det hela. Men de ekonomiska incitamenten verkar ju inte riktigt komma fram idag då, om man ser då att matchningen inte funkar. Nej, men då så här, om man inte står till arbetsmarknadens förfogande så ska man heller inte vara i programmet. Alltså, vi måste våga vara lite tydliga och sen så säga att du har, så här, det här är vilket samhälle vi har, hur det individualiserat det är. Jag möter många kvinnor som har liksom, frigjort kraften så att säga. Nu är det min tur att göra detta, nu är det min tur att utbilda mig. Att inte vara fast i en familjestruktur till exempel. Men det är, vi måste börja med oss själva. Hur bemöter vi den här situationen? Ja. Det är många faktorer som påverkar människors möjlighet att etablera sig på arbetsmarknaden. Clara Berglund var inne på några av de faktorerna och jag hann inte ställa den här frågan till Therese Borman. Men jag undrar då kring det som kom som en kritik från bland annat TCO och Arbetsförmedlingen inför att de tillfälliga uppehållstillstånden infördes, om hur det påverkar människors möjlighet att, eller motivation till att etablera sig på arbetsmarknaden. Ja. Hur ser ni på det här på Arbetsmarknadsdepartementet? Ja, men så här, det är helt klart. Vi gjorde inte heller förändringarna i asylpolitiken för att det skulle vara bra för etableringen. Det är till och med dåligt för etableringen. Vi gjorde det för att få ner antalet asylsökande och det får vi liksom stå för. Men vi har 77 000 inskrivna. 5 000 av dem har permanenta uppehållstillstånd. Börja med dem då. Sen är det 13 000 som har 13 månader. Och sen är det 7 000 som har 36 månader. Så att det låter som om alla har 13 månader. Det är inte sant. Utan vi har en otrolig mängd människor med permanenta uppehållstillstånd. Vi borde se mycket större volymer i utbildning. Mycket större volymer. Det måste hända mer under de här två åren. Så de vill du prioritera? Nej, jag vill inte prioritera dem. Jag bara säger att låter hämmas inte av att liksom, det skulle bara vara tillfälliga uppehållstillstånd. Ja. Nyanländas etablering har ju varit en central fråga i flera år nu och utifrån då villkoren för nyanlända kvinnor, vad tycker du att ni har lärt er av de satsningar som har genomförts? Ja, men att de är viktiga, det är viktigt att sätta fokus på frågan, men vi ska inte tro att det är där den stora volymen är. Återigen, vi måste ha börja med värdering och bemötande. Sen kan vi ha de här uppsök. Jag tror att vissa säråtgärder behövs så att säga, det är därför vi gör dem också. Men vi måste titta på systemen framför allt. Och kommunerna har inte nämnts här. Men kommunerna och AF, kommunerna gör ett jättejobb. Så det handlar ju inte bara om AFs insatser. Så det gäller att samlas kring den frågan. Jag välkomnar er som har varit här uppe tidigare. Ja, precis. Vatten kan ni få där. Nu ska ni få svara allihopa på hur man ska gå vidare, vad som kan förbättras. Och om 10 minuter så är det dags för er i publiken att ställa era frågor. Så spara dem till dess. Jag tänkte börja med
att vända mig till dig, Klara Berglund, för ni tar ju upp flera förslag på åtgärder i er rapport. Vad är det ni efterfrågar för att förbättra etableringen för nyanlända kvinnor? Mm. Men vi tror ju att det behövs en starkare styrning och att antingen öronmärka platser i de olika programmen till kvinnor eller att höja subventionsgraden för just kvinnor, eftersom att det är så tydligt just att det här inte händer av sig själv. Så jag tycker att det är intressant, Anders, när du pratar, eftersom att liksom, å ena sidan vill man gärna i det mötet som man pratar om mötet, handläggarens möte med då den nyanlända som är i etablering, så hänvisar man till att ja, det finns ett tydligt regelverk som vi ska hålla, som vi ska komma ihåg att hur vi ska bemöta och att man ska stå till arbetsmarknadens förfogande. Men i nästa andetag att vi ska inte ha en starkare styrning. Så varför är det just när det gäller det här att garantera att de kvinnorna får insatser, varför är det just där som det är så känsligt med mer styrning? Och jag måste säga, när vi har skrivit den här rapporten så har vi kontakt med väldigt många olika handläggare på Arbetsförmedlingen. Och min bild är att många av dem också efterfrågar att ha den tydligheten. Sen är det jättebra att man jobbar med riktlinjer och utvecklar sina arbetssätt och har en ökad systematik kring det. Det är jättebra, men vi tror att det behövs någonting mer också. Mm. Vill du nämna någon ytterligare åtgärd som ni efterfrågar? Det är väl framförallt dem. Och sen också en grej som vi inte har nämnt här som är väldigt praktisk är ju föräldraförsäkringen och också barnpassning för att möjliggöra för de här. Det är sådana praktiska saker som gör att kvinnorna inte kan delta i insatser. Vi kommer återkomma till föräldraförsäkringen lite senare. Men Therese Borman, jag vänder mig till dig då. Behövs det mera krav på Arbetsförmedlingen? Behövs det riktade insatser för att nå kvinnor bättre än idag? Mm, det tror jag absolut. Och jag tror också den här liksom, diskussionen som ni har fört i er rapport, kan vi kvotera? Kan vi tänka de termerna? Så det är ju inte så att det finns brist på anslag. Vi betalar ju tillbaka outnyttjade medel som vi har för arbetssökande. Men när vi till exempel tittar på hur använder vi den resurs som ändå är ändlig, all vår personal, och hur spenderar man tid med kvinnor och män som arbetssökande, då kan vi se, och det har också IFAS sett i en rapport som kom ganska nyligen, att det är nästan dubbelt så många besök och kontakter som en arbetsförmedlare har med arbetssökande män i jämförelse med arbetssökande kvinnor. Så ser det ut generellt. Och så tänker jag att det säkerligen skulle se ut om vi hade bara analyserat liksom de som var i etableringen också. Och det är ju ett annat sätt att tänka kring kvotering. Hur fördelar man sina resurser i termer av arbetstid som man spenderar med arbetssökande? Men är det liksom politisk styrning som behövs, eller kommer ni klara av att jobba med de här frågorna själva? Den typen av styrning, den tror jag, det kan man ju klara av inom myndigheten. Mm. Att se hur jobbar man mer specifikt med grupper som kanske inte är lika pådrivande eller tar lika mycket kontakter själva, eller har arbetsgivare som tar kontakt med oss därför att de vill ha en subventionerad anställning eller så. En sak som jag har sett absolut, att mer proaktiva. En sak som jag sett att ni på Arbetsförmedlingen tar upp själva när ni analyserar varför kvinnor får mindre stöd är att nyanlända förväntas genomgå samma typ av etableringsinsatser och på samma tid oavsett utbildningsnivå. Vad ser du för alternativ där? Behöver ni bli bättre på att dela upp? Det finns ju liksom ett ramverk för hur lång etableringen är, där man har en särskild handlingsplan som vi följer upp på ett särskilt sätt. Mm. Nu är det tänkt att gå över i att vara liksom ett reguljärt program så som alla program ser ut. Men vi kan ju se där att i och med att det finns liksom en ramtid, men människor har av olika skäl och inte minst utbildningsskäl olika lång startsträcka. Mm. Och om man dessutom, eftersom man har möjlighet att vara föräldraledig eller sjuk, som sjukskriven, och då kan det förlänga etableringstiden, så kanske man behöver ha det där dragspelsutrymmet utifrån att vi har ändå lite olika villkor. Mer individanpassat om jag uppfattar det rätt. Ja. Anders Kessling, Klara Berglund tar upp att hon uppfattar en otydlighet i vad ni efterfrågar. Vill ni se mera krav eller ska det här lösas
av sig självt. Här är lite olika syn på hur man ska uppnå detta. Tydligare styrning, eller jag hör ju inlåsning av insatser då. Det är inte säkert att vi gör rätt bedömning, utan vi tror ju att Arbetsförmedlingen ska klara av det här. Och jag menar, det är klart, hamnar man i ett läge där man har gett upp hoppet lite grann, då får man ju ta över liksom Arbetsförmedlingens ansvar. Men jag tycker vi är fortfarande där att vi ställer krav på att det här blir bättre. För det är bara att säga, det är inget att hymla med. Det är inte okej att det ser ut så här. Och det kan man styra upp. Det handlar om ledarskap och medarbetarskap och liksom börja våga ta i det där. Så det tycker jag man ska vara tydlig med. Det är inte okej som det är idag. Men sen så skulle jag säga med regelverket. Det blir lite tekniskt och bara jättekort. Det nya regelverket. Då, vi vill ju premiera heltid då. Mm. Men när vi premierar heltid, då knuffar vi undan typ sånt som kan vara delvis föräldralediga. Nu gör vi om det regelverket så att man kan vara med i etableringen till 25%. Så att man kan vara föräldraledig till 75% till exempel. Just, och det där är inte bra liksom, ur en aspekt. Därför att det blir för lite tid. Men det har vi gjort det mycket medvetet just för de föräldralediga kvinnorna faktiskt. För att är kvinnor då. Så att vi försöker. Det är en typ av individanpassning. Så sätter vi en ramtid på 36 månader istället, så kan man gå under kortare tid men ändå inte tappa kontakten, så att man kan gå på sin SFI och så. Så det finns saker att göra. Ja, och vad vill du mer se ska hända? Och vem ska göra det, kan man också lägga till. Nej, men jag vill se tydligare styrning och ledning från Arbetsförmedlingens sida. Alltså det tycker jag ändå. Liksom, men det är så man utvecklar en verksamhet. Inte att regeringen går in och pekar, tycker jag då. Sen så de här sakerna vi nu gör då, systemmässigt. Dels med det nya regelverket. Kommunerna, vi ger pengar till kommunerna för just... Man har nämligen en stark rättighet att ha uppsyn över sitt barn när du är föräldraledig. Men kommunerna, till exempel Stockholms kommun, de har en lokal glasvägg tillsyn för barn på ena sidan och svenskundervisning på andra. Alltså det går på att SFI. Göra på SFI-undervisning så att säga. Vi ger pengarna till kommunerna därför att de har ett annat, de kan agera på ett annat sätt än staten ibland då. Så. Men finns det då, du menar att det finns projekt som behöver lyftas fram? Finns projekt som behöver lyftas fram, ges mer volym. Och där har du ju en anpassning till gruppen så att säga. Så det finns mycket positivt, du måste bara få mer volym i det. Samuel Engblom, jag ska vända mig till dig först. Clara, du får komma in alldeles strax. Nu har vi hört krav om mer styrning eller inte bland annat. Vad vill du från TCO se? Jag kan säga så här att den situation som vi har och som vi har haft en lång tid, den här liksom, så att säga, snedfördelningen av arbetsmarknadspolitiken mellan män och kvinnor, den är ju fullständigt oacceptabel. Och jag tror att sen finns det liksom, när man börjar grotta ner i förklaringarna, så tror jag också lite grann titta här på vad är det för branscher som har liksom kapat åt sig av kakan och vilka har fått klara sig lite själva. Hur har man sett på privata och offentliga arbetsgivare och sånt? Det finns en del sådana saker. Men det är helt också det att det här olika, och det finns ju studier som visar kring de olika förväntningarna som handläggare ställer på kvinnor och män. Och det tror jag, det måste man, där handlar det om att jobba med styrning i bemärkelsen att se till att man förändrar beteende ut liksom bland handläggare i yttersta ledet. Sen när det gäller hur man ska sätta upp mål och sånt där, så jag har själv ett bakgrund som biträdande analyschef på gamla AMS och höll på väldigt mycket just med målstyrningen, och då fick man ju lära sig att skruvar man mål för hårt så kan det få effekter att folk då börjar jaga pinnar istället för att liksom ta det här beteendet som man egentligen vill förändra. Så det är klart, då finns det en risk att man tror att ja, men nu har vi satt tillräckligt många i den här kategorin och då så siffrorna ser snygga ut. Så då påverkansarbete är bättre för att... Jag tror att man måste hela tiden följa upp det där. Det är det. Så hela tiden så folk är medvetna om att vi har de här siffrorna. Varför ser de ut så här? Och att det måste finnas då det är viktigt att man från regeringens sida är väldigt tydlig med att man inte accepterar dagens situation. Så kunskap är en viktig del. Ja, jag tror att. Så jag är inte allt främmande för att man alltså för målstyrningen. Men man måste göra den på smart. Så det är svårt att säga att nej, man borde ge den här typen av den här typen av mål, det kan jag inte säga på rak arm. Nej. Och Anders har en viktig poäng i det här att om man låser in resurser så minskar flexibiliteten. Vill du ta upp ytterligare någon åtgärd som ni efterfrågar från TCO? Ja, alltså det, som jag sa innan, det behövs lite olika saker. Fler snabbspår och fler människor in i snabbspåren. Sen har vi de här grupperna som inte har så hög utbildning. Och där är även bland då kvinnor så kan vi se att det finns många unga. Och där måste spåret vara utbildning, utbildning, utbildning. Och sen har vi nu då, som tur är, en förhandlingar som pågår mellan parterna som ser ut att gå bra, där man faktiskt kommer kunna komma fram med en del lösningar för att skapa nya vägar in på arbetsmarknaden. Och det är klart att det är viktigt att de inte bara blir i
mansdominerade yrken. Mm. Vi har ju, om vi tittar bakåt på YA-jobb och sånt, så var det, blev det väldigt mansdominerat. Och det är viktigt att det här inte blir. Klara Berglund, du vill säga någonting? Sen är det er tur. Nej, men jag var så liksom inne i att bara tänka på styrning. Men det är ju som Samuel säger, jätteviktigt att satsa på kvinnodominerade branscher och offentlig sektor, eftersom att självklart ska vi byta den könsuppdelade arbetsmarknaden, men här finns en lägre tröskel för dem att komma in, och då handlar det delvis om utbildningssatsningar och att kunna se, okej, om du är en kortutbildad kvinna så ska du fortfarande kunna sikta på att få ett jobb i vård och omsorg, och då får vi bryta ner liksom, vilka kompetenser där du behöver. Vi får liksom skapa ett nytt sätt att liksom identifiera och validera de kunskaperna, så att man ändå kan komma in där. Och då får man också tänka på det här med att det kanske inte går jättefort, det kanske inte är ett snabbspår, det kanske är ett långspår, men det kommer att behöva hända. Mm. Då tittar jag på er. Upp med en hand, den som vill ställa en fråga, så ska det komma en mikrofon. Ja, där har vi en fråga. Tack. Lars Sjöström heter jag. I hur hög grad tror ni att den här skevheten är kopplad till att kvinnor i högre grad jobbar inom det som man slarvigt kallar för tärande yrken och män i närande? Skevheten i hur etableringsinsatserna når ut? Eller? Ja, överhuvudtaget, men det slår ju på etableringsinsatserna också. Den könsuppdelade arbetsmarknaden, ja. Samuel? Alltså, lite som jag har sagt, att jag tror att en anledning till att vi har hamnat i den här väldiga, om vi tittar på arbetsmarknadsutbildningen till exempel, hur snedfyllda den har varit, det har alltså varit olika branscher har varit olika bra på att formulera sina behov gentemot Arbetsförmedlingen, och Arbetsförmedlingen har varit olika receptiv i de behoven. Det vill säga, det har funnits kanske ibland då liksom starka band, och man känner varandra, och man gör så att man har gjort de här uppgörelserna kring att men det behövs, nu behöver vi truckförare eller nu behöver vi lastbilförare, och då fixar man det. Dessutom har väl många av dem varit ganska korta. Alltså det är så här, på 10 veckor så kan vi flytta någon ganska långt på Arbetsförmedlingen. Medan faktum är att många kvinnodominerade yrken ställer ju högre krav på utbildning. Andra typer av utbildning. Utbildning som inte är en kort kurs, utan som faktiskt kräver en betydligt längre. Alltså även för att bli till exempel undersköterska så har vi då liksom det är inte en 5-veckors kurs. Nej, så det handlar både om intresse. Det var lättare. Det kanske är så att det har funnits en bransch av utbildningsföretag. Företag som behöver arbetskraft också, som har varit duktiga på att sälja in det där till staten och få det betalt, medan man inte har gjort det inom kommunen. Klara Berglund, du ville säga något snabbt, sen har vi en till fråga. Vi har en fråga där och en fråga här. Är det någon mer som vill ställa en fråga, så upp med handen nu. Då har vi 3 frågor, så då får du säga något jättekort, Klara. Mm. Nej, men jag kanske tolkar din fråga på ett annat sätt än du hade tänkt, men jag tror absolut att det är så att kvinnors arbete, alltså arbeten som handlar om att jobba med människor, värderas lägre och har lägre status, och att självklart är det så att det också får effekt med vilka branscher man väljer att satsa på. Mm. Då ska vi se, då var det nästa fråga. Diskrimineringsombudsmannen. Jättespännande seminarium tycker jag. Jag ska bara vända mig till Therese Borman och ställa en fråga kring det här med det som Klara benämnde som könsstereotypa bedömningar. Vi tittar ju ganska mycket på diskrimineringsombudsmannen kring rutiner och riktlinjer, och jag skulle vilja ha en kommentar från dig. Hur resonerar ni kring det? Alltså, det kan ju finnas så att säga risker för diskriminering på den nivån ovanför den enskilda handläggaren. Och vilka bedömningar var det du tänkte på? Kring bemötande och bedömningar och så vidare. Mellan arbetsförmedlare och den som söker ett arbete? Nej, alltså det är inte själva mötet, utan hur man på en mer strukturellt plan resonerar kring det. För det kan ju vara rutiner och riktlinjer som i sig är könsstereotypa, eller att det finns risker för diskriminering i dem så att säga. Ja. Reflekterar ni kring ovanför handläggaren? För jag tror jag förstår din fråga. Gott jobb. Absolut. Nej, men vi har ju något som heter handläggarstöd, och det är ju en hjälp för alla handläggare att få stöd i att hur ska vi tolka förordningar och hur ska man tänka kring olika insatser och vem som kan vara berättigad olika insatser. Precis som lagstiftningen normalt är väldigt så neutralt utformat, så är ju också förordningstext det
Och jag skulle nog säga att det är ganska sällan i dem som man liksom lyfter fram någon företeelse som skulle se ganska neutral ut, men när man skulle tillämpa den i verkligheten så får den inte sina neutrala effekter. Och det är ju ett ganska komplicerat analysarbete också för att komma fram till att identifiera precis vilka sådana företeelser skulle kunna få en sån liksom indirekt diskriminerande effekt. Det tror jag vi skulle absolut kunna vara mycket, mycket duktigare på att göra. Tack, då var det du som ville ställa frågan. Det vet jag att ni kan. Jag tar er med tillbaka till den här tidigare konferensen i Eskilstuna där jag fick vara en av talarna. Under lunch. Vad heter du? Jag heter Anke Elken och jag jobbar på Randstad i bemanning och rekrytering, ett HR-företag. Men jag har också varit aktiv i Sveriges kvinnolobby, det är jag stolt över, ordförande där tidigare. Men i Eskilstuna så var det en medarbetare från Arbetsförmedlingen som jag fick förmånen att sitta på lunch med. Där hon gjorde reflekteringen och jag skulle säga att Deos kommentar var, skulle ha varit väldigt spot on där. Hon berättar hur arbetsgivare som hon möter och även hennes chefer inte sätter ner fötterna när vissa företag som har satt i system att ta subventioner och också byta ut sin personal på ett systematiskt sätt. Mm. Men hon beskrev att man hade stora rekryteringsövningar med bara män. Mm. Inte minst i industri- och logistikföretag. Mm. Jag träffade, nu måste jag lyfta fram ekonomen, HR-chefen där, som med glädje sa att vi antar er utmaning att nu börja titta på mekaniker som är tjejer och mer kvinnor in i deras bransch. Och att de, så att jag måste säga det, att det vore väldigt intressant att se era analyser också om vilka företag är det som åtnjuter och hur, vilket könsperspektiv har vi ställt på de arbetsgivarna. Mm. Och sen till Anders, när den här konferensen tyckte jag var väldigt bra. För där var det åtminstone någon som pratade om att kvinnor är ju inte anställningsbara om de inte mår bra. Mm. Vi har ju paktat med 1,6 miljoners klubben. För vi förstår att det inte förrän hälsan kommer integrationen. Har du bara lust att ge oss någonting om utbildningsplikt versus hälsa? En kort kommentar. Nej, det är en del i hela etableringsplanen, men vi måste ju ha andra strukturer, för det verkar som just hälsofrågorna, det är inte en sjukvårdsfråga utan det är någonting annat så att säga. Och där är det faktiskt lite det här samtalet mellan kommunen och AF så att säga. Vem gör vad här? Där har vi mer att göra för alla grupper. För vem är det som tar tag i det så att säga? Jag tycker att den är lite hängande, så där har vi mer att göra. Ingen gör något. Nej. Ja, vi får tyvärr hinner vi inte gå in på den frågan mer, men det låter ju som att det finns mycket mer att prata om. Vi har en sista fråga här. Jag hade en fråga till Klara. Frida heter jag. Och det jag undrade var väl, med tanke lite på vad som har sagts här. Du nämnde någonting om när det är kvinnor som inte har någon utbildning alls än tidigare. Och då tänker jag, om man dessutom i ett längre perspektiv vill byta upp könsfördelningen på arbetsmarknaden, hur kommer det sig att, det kanske man redan gör, men att satsa på att de som inte har någon utbildning kanske kan skolas in i kanske mer mansdominerat yrke, eller hur tänker ni där allihopa? Ja, Klara. Det tror jag absolut att man också ska göra, och att man ska se hur kan tjejer och kvinnor komma in i de här mansdominerade sektorerna. Men det känns också viktigt att liksom ansvaret för att bryta den könsuppdelade arbetsmarknaden inte ska läggas på den här gruppen när vi inte klarar av det själva. Och att vi måste se att speciellt de här kortutbildade kvinnor, att de kommer från ofta länder med en annan tradition där vi inte har ett lika högt arbetskraftsdeltagande, och steget för dem att överhuvudtaget förvärvsarbeta är väldigt stort, och steget för dem att komma in i en mansdominerad yrke är jättestort. Så det tror man får vara ärliga med, att om de ska ha en chans att bli ekonomiskt självständiga, då måste man se vart skulle de kunna komma in enklast. Mm. Jag uppfattar det som att det var de publikfrågor vi hade, va? Mm. Det börjar bli dags att avrunda. Jag har lovat en sista fråga till er, och jag ska ju ställa en fråga om föräldraförsäkringen som har dykt upp lite här, men som brukar komma upp i de här diskussionerna. Och det kommer också vara ett ämne för ett kommande frukostseminarium här efter nyår.
Men då är det föräldraförsäkringens utformning som dyker upp. Men det har ju skett då flera förändringar den senaste tiden. Bland annat så begränsas antalet dagar föräldrar kan ta ut efter att ett barn fyllt 4 år. Det träder i kraft nästa år. Och i somras så ändrade reglerna för föräldrar som kommer till Sverige så att föräldraledigheten koncentreras till småbarnstiden. Kommer de här förändringarna förbättra nyanlända kvinnors etablering? Therese Borman, vad tror du? Då är det väldigt kort om tid där, så ja eller nej och någon mening på det. Det kommer i alla fall sända en signal, tror jag. Men jag tror att det som har varit, det vi kan se, det är att regelverket har varit lite krångligt att förklara. Och många har missat att ens komma in i etableringen därför att man inte har förstått vid vilken tidpunkt måste man ha tagit kontakt med Arbetsförmedlingen för att ens bli inskriven i etableringsprogrammet eller etableringen. Så ett tydligare och enklare regelverk kan nog vara en fördel. Clara Berglund? Ja, alltså att minska flexibiliteten och uttagstiden för alla är ju då ett incitament för att komma in i arbete, och särskilt för den här gruppen som är så känslig, att se till att föräldraförsäkringen inte får samma effekt som vårdnadsbidraget har haft. Anders Kessling? Ja, viktig poäng, det gäller för alla. Jag skulle vara intresserad av att titta vidare på obligatorisk förskola till exempel, i vilka åldrar kan man göra det och så där. Förskoleklass och så har vi ju nämnt. Så att ja, jag tror att det är viktigt. Samuel Engblom, du får sista ordet här. Ja, alltså, socialförsäkringssystem som föräldraförsäkring ska ju få konstruera på sätt som gör att som uppmuntrar till arbete. Och sen håller jag med det, med hälso ska det vara då generellt. Sen tycker jag att Therese har en väldigt viktig poäng här, att när man pratar om föräldraförsäkringsfrågan så är det den där saken man har pratat om. Men som ni också har visat så är det ju även andra här, när tid som går att hoppa, alltså överhoppningsbar tid, när man ska skriva in sig, att det kanske är sånt. Så att det, frågan är vad är det som har haft de största effekterna egentligen? Så i det här, det är liksom krånglig byråkrati, eller hur ska jag... Nej, men det är ju och det här är ju inte, ska vi säga, det här handlar inte bara om den här gruppen, utan det finns ju situation just det här att om du inte är medveten om regelverket, att du ska vara inskriven en viss dag och sånt där, så finns det ett problem. Då kan ju folk trilla ner ibland trilla ur system och trilla mellan stolar och sånt där. Så det är ju en del av föräldraförsäkringsfrågan som inte har fått lika mycket uppmärksamhet. Generella regler och tydlighet. Mikael Sandström, jag lämnar sista ordet till dig och tackar för mig så här långt. Tack! Det är vi som ska tacka. Jag tror att vi kan säga att vi har satt fingret på ett viktigt problem. Och jag tycker att den här diskussionen faktiskt också har pekat på att det kan finnas lösningar på de problemen. Så att jag tyckte det här var en väldigt spännande och intressant diskussion. Vi kommer att ha ett seminarium till under hösten. Och då ska vi titta på ett annat problem, nämligen att män och kvinnor tar olika stort ansvar för hem och barn. Och därför även på den punkten bidrar till den att kvinnor arbetar mindre än vad män gör. Och därför så ska ni som tack för att ni deltog i det här seminariet få en liten bok som heter Swedish Dads, som handlar om svenska pappor som har tagit ett sånt ansvar. Stort tack och en applåd till er och till Johanna. Tack.